Alltså någonstans så tror jag ändå att kan man liksom, oavsett vad ämnet är, våga prata om det man inte behärskar. För jag tycker du har helt rätt när det gäller, det är en inställningsfråga. Måste jag kunna alltid vara expert på allt eller våga ge mig ut där det är lite, det jag tycker är lite gummigt och lika på en grupp och sådär. Så jag tror kanske mer ändå på att vi behöver ta oss an den frågan i första hand, som sen kan leda in på det. Du efterlyser konkreta saker som man kan göra, vad måste hända. Mm. Jag ska bara ta en litet exempel på vad man faktiskt kan göra, som vi har provat. Vi skojade lite grann förut om valberedningarnas roll i en förening. Och nu låter jag som formalist här, men jag tycker man ibland underskattar valberedningens möjligheter att jobba i en förening. De flesta valberedningar, det är ju de som var i styrelsen förra året, kan inte du vara valberedning? Och så liksom blir någon slags, man rycker på det systemfel man har. Men det är ingen som vill, ofta. Är det inte så? Jo, någon det, ställa upp igen, det finns alltid människor som är engagerade. Och man kan istället göra så att man tar kanske den yngsta ledaren i föreningen och säger, du, kan inte du samla upp med dina kompisar så kan ni vara valberedning? Och så använder man de dokument man har. Om man har förhoppningsvis tagit en policy eller en värderingsdokument, och så säger man, det här är det som ni ska leta människor efter. Ni ska inte välja de som har massa tränare och år, det är inte nödvändigt. Men välj utifrån de här värderingarna, plocka fram dem, hitta de människorna. Och så tar vi dem till årsmötet. Och så vet man när man kommer till ett årsmöte och ska bli vald till en styrelse att jag är vald utifrån att jag ställer upp på de här värderingarna som den här föreningen har. Det kan vara ett sätt att arbeta. Det är väldigt viktigt. Charlotte, du vill säga något? Ja, dels är klockan 9:03. Då får du säga det sista här. Vad måste hända? Oj. Jag tänker så här, man kan göra det enkelt för sig, man kan säga så här, bög är inte ett fult ord. Så. Och sen får folk lite... Så hoppas man en bög skulle kunna vara bra eller? Ja. Nej, men alltså att inte göra det så himla svårt för sig. För att ibland när vi börjar jobba med de här frågorna så kommer det fram att man ska inte få säga bög, man ska inte få säga flata, man ska inte få göra... Det är så mycket krångligt man inte ska få göra, så det finns nästan inget man kan göra sen. Så, men alltså, man kan hålla sig på nivån att bög inte är ett fult ord, för bögar finns det ganska många. Barn vet dessutom, det är det enda ord barn har på homosexuellt. Även små tjejer kallar varandra bög där om de börjar fundera. Så det får man liksom hantera. Och så kan inte man... att förbjuda själva språkbruket, utan hur man använder orden och så. Och börjar man där, bög inte är ett fult ord, så är det ganska enkelt att gå vidare sen. Och inte göra så jävla krångligt, så jävla läskigt och inte liksom, det är inte så knepigt liksom. På något lustigt sätt så har faktiskt de heterosexuella männen ett väldigt stort ansvar. För det är inte så att det bara är att komma ut, det är detta att bli insläppt som är själva nyckeln, tycker jag. Jättebra.